Du brukar ju kallas för, eller vi brukar kalla dig för skräckens okrönta drottning. För att du älskar ju när det är läskigt. Ja, men det gör jag ju, det gör jag ju. Det, alltså, herregud. Alltså, skräck, allting är ju roligare med skräck. Oavsett vilka historier man skriver så blir allting roligare och starkare. Min mamma vill att jag ska skriva romantiska komedier. Det går ju inte. Alltså, det är ju jättesvårt. För jag tycker ju att även om man skriver en romantisk historia så är det ju lite mer spännande om den man blir kär i visar sig vara död. Om man inte vet om den vill hångla upp en eller käka upp en. Det är lite, alltså, det blir alltid lite mera spänning med skräcken sådär. Wow! Så. Ja. Vet du hur många läskiga historier du har skrivit? Åh gud, jag har faktiskt ingen aning. Nej, det vet jag faktiskt inte. Oj, nej. Oh. Jag skulle, många, hos oss har du, ja, det är många. Men du vill ju gärna att det ska vara läskigt på riktigt. Det är ju en så här, lite av din, ditt liksom talesätt. Ja, jag visst. Det ska, ja, jag skriver för en ganska ung publik. Ja. Och jag vill att den unga publiken ska tas på allvar. För de vill ha läskiga historier. Alltså, den unga publiken är faktiskt mycket bättre på skräck- och spökhistorier och rädslor än vad vuxna är, skulle jag vilja säga. Det som gör mig lite rädd, det är rädda föräldrar som... Alltså, jag märker någonstans att kidsen, de älskar ju den här ruschen i att få bli riktigt, riktigt rädd. Mm. Och de märker om man har lagt på silkesvantar och snällat till det. Det ska inte vara snällt. Nej, det ska vara på riktigt. Det ska vara, ja, det ska vara läskigt på riktigt. Men, och jag vet att du någon gång har sagt att du tycker att det är bra att få öva på att vara rädd. Berätta lite hur du resonerar kring det. Ja, men jag har ju en hel religion när det gäller rädslor. Och, ja, förlåt mig, bear with me. Jag ska försöka vara kort här. Men jag tror ju att den enda chansen vi har att ta hand om våra rädslor. Alltså vårt samhälle idag bygger så jäkla mycket på våra rädslor. Alltså företagen går på oss med rädslor. Politikerna använder rädslor. Media använder rädslor. Vi skräms hela tiden. Och det enda vapnet vi har att ta hand om det, det är att lära känna våra rädslor, hur de funkar. Och på något sätt kanske komma ihåg att åh, det är så här det känns i kroppen när jag blir rädd. Då vet jag att jag ska inte ta några beslut. För besluten jag tar när jag är rädd, de blir ofta väldigt dåliga. Men å andra sidan kan man faktiskt få tycka att det är skönt att få bli rädd. Man ska inte ta bort glädjen i att bli rädd. Man ska inte tala om att det är farligt och läskigt. Alltså, det värsta... Jag tycker att det stora problemet är att vi är så många vuxna som är rädda för att vara rädda. Och då skapar vi en ångestcykel av det. Och då har vi liksom tappat bort det där som kidsen kommer ihåg. Bara, berg- och dalbana! Liksom, det ska få vara roligt. Och det, jag tror liksom att det är enda chansen. Vi måste ta ansvar för våra känslor. Och hur ska vi kunna lära känna våra känslor om vi inte får prova hur de känns? Bara undvika, jag tror inte på det. Och alla människor som säger att jag är aldrig rädd, jag undviker det. Yeah, right, säkert. Alltså, att försöka undvika att bli rädd, det är ju att undvika att vara människa. Jag tror, alltså, man ska inte skrämma människor som inte mår bra och mår dåligt av det, givetvis. Men jag tror faktiskt att det är viktigt att använda rädslan till någonting positivt. Och alltså, det här med att vara rädd, att man blir dum i huvudet, jajamän. Och rädslor är så... Men varenda gång man är rädd så har man faktiskt också chansen att vara modig. Och vem vill inte få chansen att vara modig? Ursäkta. Jag är ju oerhört mörkrädd. Alltså oerhört mörkrädd. Och jag kan ju berätta då att när jag läste den här. Så, och skulle gå i säng sen på kvällen. Så fick jag jobba lite med mig själv. Oj, så pass. Absolut. Kan inte du berätta lite om den här boken? Alltså jag älskar ju korta spökhistorier, alltså långa historier, jag skräckfilm, jag älskar skräck på alla ledder. Men så här korta, kärnfulla, bara de där kick-ass spökhistorierna. Nu vet inte jag om jag har lyckats med det, men det är det jag... Jo, tack, det har du. Ja, då. Och, ja, men alltså det är en sån underbar grej. Och det jag jobbar med och det som inspirerar mig jättemycket, det är att försöka hitta skräcken i vardagen. I det här, det här visste inte du att du skulle vara rädd för. Åh, vad jag älskar det. Det finns en story i den där boken. Nu vet inte, jag vet ju inte, man vet aldrig om man har lyckats. Men tanken är med den historien, det är att du ska vara lite nervös varje gång du öppnar kylskåpet. Alltså, sådana saker. En sandstrand kan vara skitläskig, det visste ni inte. Nej, man solar och spelar volleyboll, men sådana grejer går jag igång på. Det tycker jag är jättekul. Men och det som jag tyckte var läskigt med den, det var att alla
alla läskiga karaktärer i grund och botten ju ville vara snälla, ja, kan man säga. Mm. De vill göra någonting gott, men så istället så till exempel dödar de någon. Ja, hoppsan. Hoppsan. den kände jag. Den tyckte jag var fin. Men jag tyckte också att det var väldigt fint just att de var att det är så här, det är inte bara hoppa fram, skrika läskigt, utan det är ju, du skriver ju skräck på en så mycket, mycket djupare skitjobbig nivå. Ja, men nu blir jag ju lite religiös igen, förlåt mig. Men alltså, för mig handlar ju en skräckhistoria, den handlar om den där berg- och dalbaneturen, bara, visst gör det det. Men jag vill ju inte att en spökhistoria ska handla om att nu förstår vi, nu fixar vi ondskan bara, kriga, nu fixar vi ondskan. Det är inte det går ut på. En bra spökhistoria, där vill jag att man ska lära känna ondskan. Det här är en empatiövning. Mm. Vi förstår att ondskan kommer faktiskt ifrån någon som, hoppsan, vill väl. Mm. Men oj vad dåligt det kan gå om man inte tänker efter i alla fall. Och den där balansen med sorg och skräck och humor. Ja. Det är det jag går loss på. Det är det jag tycker är absolut roligast. Och det är ju någonting som är så himla... Alltså, när någon tror att man räddar livet på folk och man i själva verket har ihjäl dem. Ja. Jag menar, det är ju lite roligt, tycker jag. Eller läskigt. Ja. Men för vissa av de här historierna, eller så här, när jag växte upp så berättade vi oerhört mycket spökhistorier för varandra i mitt kompisgäng. Mm. Och vi gjorde så här spökpromenader. Har ni gjort sådana? Varifrån hämtar du inspirationen? Alltså, jag går ju och tänker på spökhistorier hela tiden. Och som jag sa, alltså, mycket av inspirationen försöker jag hitta i vardagen. Jag letar efter den där spökhistorien som du inte har hört. Mm. Det här visste inte du att du skulle vara rädd för. Mm. Jag menar, innan Alfred Hitchcock Psycho var det ingen som var orolig för sina duschdraperier. Nej. Jag menar, det är snyggt att hitta de där grejerna som du aldrig mer kan tänka på samma sätt. Mm. Stephen Kings djurkyrkogården bara, lilla kisse, kanske inte. Nej, alltså... Att lära människor att de ska vara rädda för det man har, alltså bara vara observant på det man har omkring sig. Men alltså det här gamla spökhus och kyrkor, alltså de är jättefina de historierna, men vi har ju hört dem och vi vet att det är kusligt. Och man går ju dit för att man vet att det spökar, man bara, de är där. Det är fusk, de ska dyka upp här, där vi är, i slöjdsalarna, i omklädningsrummet till gymnastiken. Alltså där vill jag att det ska spöka. Så tänker jag. Ja, och det som också tycker jag går igen i alla dina böcker, det är ju det här att det är som sagt inte hoppa fram, skrika skräck, utan det är väldigt subtilt. I Dödvatten, den här fantastiska historien, så är det ju verkligen precis sån krypande, smygande, obehaglig. Berätta. Jag har en stor, stor kärlek till Alfred Hitchcock. Mm. Jag vore inte den människa jag är idag om det inte var för honom. Och jag älskade när jag var liten filmen Rebecca. Jag tycker det är en av de bästa rysarna som... och Daphne du Maurier's bok från början. Sådär. Men när jag ser om den filmen idag... Alltså, den är ju fortfarande en fantastisk historia. Men de där könsrollerna i den filmen bara... De gör så ont. De är hemska. Det är så jobbigt. Och så tänkte jag, den här fantastiska historien... Den måste kunna gå och berättas för oss här idag och de unga kidsen idag utan att kladda ner med den där läskiga könsrolls. Så därför vill jag göra om min version av Rebecca där hon får lite upprättelse. Men vad handlar den om då? Oj! Vad handlar den om? Det handlar om två jättetrasiga tjejer som den ena har allt, den andra har inget. Och det handlar om att vilja vara den man inte är och vilket pris man betalar när man försöker att bli någon man inte är. Och hur svårt det är att göra sig av med sitt förflutna, oavsett var du kommer ifrån. Gud vad klyschigt det där lät. Kanske lite, kanske om vi går in lite mer på själva handlingen. För jag tänker så här... Ja, den handlar om två tjejer som träffas på ett behandlingshem för unga människor med psykisk ohälsa. Den ena har allt, den andra har inget. Tjejen som har allt har förlorat sin tvillingssyster i en seglarolycka. Hon och de här två tjejerna som inte har någonting gemensamt blir ändå bästa vänner. Helt... Alltså, de kompletterar varandra helt fantastiskt, det ser ju alla på sätt och vis då. Men hon får följa med ut till familjens fantastiska gård ute i skärgården.
Och där tycks ju den här tvillingsystern som har försvunnit i den här seglarolyckan, hon är ju kvar i huset. Hon finns ju fortfarande. Familjen har liksom inte riktigt tagit hand om det. Nej. Men och just det jag tycker, det jag tyckte var så obehagligt med den är det här av, händer det här eller är jag galen? Är det här någonting som händer på riktigt? Det flyttas saker, det dyker upp saker på hennes rum. Det är liksom som att familjen tror att, att hon försöker vara tvillingsystern. Och just det här, händer det här på riktigt eller håller jag på att bli galen? Ja, men jag älskar den tanken. Alltså jag, när jag skriver sex, hörde du det? Bra. Oho, jag skriver sex så jobbar jag så otroligt mycket med psykisk ohälsa. För mig så hänger psykisk ohälsa och skräck väldigt, väldigt tajt ihop. Och för mig är vi alla mer eller mindre sjuka vid olika tillfällen då och då. Och det är då vi faktiskt börjar tvivla på verkligheten omkring oss. Och det kan vi, alltså det är klart att vi ska tvivla på verkligheten omkring oss, för alla har ju en egen sanning. Mm. Och det här tycker jag är fascinerande med oss människor, att vi är så otroligt beroende av att skapa historier om allting som händer i våra liv. Vi måste lägga ihop ett och ett och ett, det blir tre, en, två, tre, så får man sin historia. Och så fort det inte stämmer i huvudet och man har gjort någonting som man inte är riktigt nöjd med, då har man en tendens att bara släta över med en lögn för att historien verkligen ska funka med den person man egentligen vill vara. Så ni känner säkert till boken Sapiens. Ja, skitsamma. Men den handlar om människans ursprung och den handlar om hur duktiga vi människor är på att berätta historier. Och att vi delar historier och att det är så vi kan skapa våra samhällen. För vi kan föreställa oss hur vad någon annan berättar i våra hjärnor utan att behöva se det själva. Vi kan föreställa oss berättelser. Men jag ser ju det där också som en... Det är en fantastisk tillgång vi har, men det är också ett problem. För det gör att vi måste skapa oss historier. För om vi inte får ihop historierna, då börjar vi må skitdåligt. Mm. Och det är också därför vi måste ljuga ibland. Och lögner är ju jättespännande, tycker jag. För man tror ju på dem själv. Ja. På tal om historia då, så tänkte jag att vi skulle prata lite mer om mördarsällskapet också. Okej. För där var det också så att vi bara kanske lite grann nuddade vid handlingen. Jag tänker, det är ju ett sällskap. Som alltså, liksom reser runt, eller alltså hur? Så här, alltså om man letar efter en klubb som man vill vara med i och så hittar man inte den, då får man hitta på den själv. Så är det. Mm. Så jag hittade på mardrömssällskapet. Mardrömssällskapet är ett gäng typer, lite så här, lite småhemliga, lite småkonstiga. De träffas med jämna mellanrum, mörka nätter och berättar spökhistorier för varandra. Vem vill inte vara med i ett sånt sällskap? Grejen är att de träffas också på ställen som är hemsökta. De blir faktiskt ditkallade av människor som lider av att deras ställen är hemsökta. I den här boken så träffas de på ett gammalt sjukhus där personalen verkligen har problem. Mm. Patienterna drar, det är ingen som vill komma dit för det händer skitläskiga grejer där. Mm. Och under den här natten när de berättar de här spökhistorierna för varandra, det är då separata enskilda spökhistorier, så börjar det hända grejer i sjukhuset. Det som är hemsöker sjukhuset börjar komma fram. Och de här historierna, det måste alltid avslutas med att någon på plats berättar vad är det som händer här i huset. Berätta historien om sjukhuset. Och när den historien är färdig så reser sig mardrömssällskapet innan solen går upp och går ut. Och sen tar de med sig historieberättaren. Mm. Och så har de blivit en till. Mm. Och så tackar sjukhusdirektören så hemskt mycket för hjälpen och de bara, det är inte dig vi har hjälpt, det är våran kompis. Och så blir de ett spöke till. Jag tycker det bara att det är lite gulligt. Ja, men precis. Och det är ju väldigt, det är illustrationerna i den här boken. Det är ju Johan Egerkrans som har illustrerat. Fattar ni vilken lyx att få jobba med den här snubben? Va? Och så han har illustrerat varenda spökhistoria i den också. Han är helt... Men killen, det är ju löjligt faktiskt. Han är så jäkla fantastisk. Han gör ju såna grejer. Kolla. Det är en sån lyx att få jobba med honom. Mina två favoritillustrationer är ju den som du precis tog fram, Nattmannen, ja. Oerhört obehaglig historia. Oerhört obehaglig, Lena. En historia för så alla som är rädda för mörkret. Om de vill bli lite mer rädda för mörkret. Det är precis som med de där djuren. Har ni hört det där när människor säger
Du ska inte vara rädd för djuren. De är mer rädda för dig. Det är inte sant. Det är inte sant. Nej, det är inte sant. Och det där, man var inte rädd för mörkret. Det finns ingenting där. Det är inte heller alltid sant. Och jag har små barn. Jag har en 5-åring och en 8-åring som älskar dockor. De ritar gärna på sina dockor så att de ser fruktansvärt obehagliga ut. Ja, jag förstår. Ja. Det blev inte bättre av den här historien, Lena. Berätta lite vad som händer i den här historien. Ja, men det där är ju också, alltså, jag var själv ganska, när jag var liten, det tog mig ganska lång tid innan jag förstod det här, men jag tyckte det var så obehagligt med mina tjejkompisar som skulle ta hand om sina dockor, för det var faktiskt små plastdockor. Av någon anledning så tyckte jag att det var väldigt weird. Hela grejen är ju väldigt skit weird ja. Faktiskt. Jag tycker inte att det är nyttigt. Å andra sidan kunde jag sitta med ett gosedjur och bara gulla med den. Men jag bytte ju inte blöjor och jag matade inte och jag klädde inte på. Skillnad, tyckte ju jag då. Och jag tyckte det var så himla kul att få berätta historien när man faktiskt frontar det här med tjejerna med sina barnvagnar. För jag tycker på allvar att det är lite knasigt faktiskt. Ja, jag är helt enig. Drilla med och bli, alltså, det är bra att ta hand om människor, men det ska alla människor göra. Yes. Men vad händer i historien? Ja, vad händer i historien? Ibland skriver man under kontrakt som man inte riktigt är beredd på vad de innebär. Man tycker det här är en skitbra idé. Jag vill alltid vilja ta en docka. Ja, nu ska vi leka. Och sen ska man ta hand om den dockan. Och gör man inte det, oj då, hoppsan. Ja, ja. Oj då, hoppsan är verkligen helt rätt ord för den historien. Ja. Ska vi prata lite om ålderskategoriseringarna på de här två böckerna? För de är ju, på tal om att du vill att skräck ska vara skräck på riktigt. Ja. Den här är ju 9-12 och det här är en 6-9. Ja. Finns det något mildrande drag skulle du säga? Nej, men alltså den är ju hemsk, den är skitläskig. Ja. Men är det någonting jag vill så är det att föräldrar och barn ska läsa spökhistorier tillsammans. Att man ska våga bli rädda tillsammans. För då kan vi hela tiden snacka. Det här jag pratade om, att vi måste lära känna våran rädsla. Alltså, ibland får jag höra föräldrar som säger, jag kan inte låta mina barn läsa dina böcker för de drömmer mardrömmar. Och från början så kände jag så här, nej men gud vad tråkigt. Och förlåt, det var ju inte meningen. Men sen så inser jag så här, ja men okej, hoppa över den boken så kommer barnen aldrig att drömma några mardrömmar. Kommer aldrig att hända, det går så bra. Alltså, vi kommer ju att drömma mardrömmar, vi blir ju rädda. Och har man då läst skräckhistorier och spökhistorier tillsammans, då förstår man ju vad mardrömmarna handlar om. Då kan man prata om det och man kan säga, wow! Alltså det finns inga spöken. Förlåt, men jag vill faktiskt säga det. Det kommer väl att bita mig i baken någon gång. Men nej, det finns inga spöken. Man behöver inte vara rädd. Det är på låtsas. Det är historier. Och jag brukar alltid säga till mina läsare att om du hör en historia som du tycker är lite för läskig. Du ligger i sängen och bara, nej, den där, ja. Åh. Tänk på att alla historier som du har fått till dig, de är dina historier. Så fort du har hört dem så är det dina historier. Och du får själv bestämma hur det går i de historierna. Och du kan själv bestämma hur du ska berätta dem för din kompis. Så det blir ännu läskigare. Men du har makten över dina egna historier. Och nu kanske det låter lite intellektuellt sådär löjligt. Men alltså, man behöver faktiskt inte vara rädd för sina egna historier. Så Lena, det korta svaret är nej. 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 Förlåt. Alltså, och då... Vår tid är slut. Förlåt. Så jag, nej, inte förlåt. Tack så mycket. Så jag vill bara så här, om man är väldigt sugen på de här böckerna så kommer vi att stå vid ett bord här nere. Och Lena pratar gärna mer och längre om skräck. Och signerar såklart sina böcker också. Tusen tack för att ni kom och lyssnade. Ja, tack snälla hörni. Och vilket fint program ni har här.